Hej och välkomna till Sunt Förnuft med Gustav. Nu befinner jag mig utanför Sofia flygplats. Jag ska snart resa hem. Det har varit en mycket intressant resa här i Bulgarien som har gett mig så mycket. Dels den första dagen när vi hade en middag med alla inbjudna internationella gäster och vi fick träffa partiledningen för Vasrastanen. Dagen efter hade vi den stora konferensen i Sofia. Där jag höll mitt tal och många andra höll sitt tal också. Ni har redan sett avsnittet därifrån och talet kommer upp snart. Och direkt efter konferensen reste vi alltså österut. Den kvällen bodde jag tillsammans med två parlamentariker på ett litet hotell i en stad som heter Jambol. Och idag då, tidigt på morgonen, reste vi från Jambol rakt söderut till gränsen mot Turkiet. Och på väg till gränsen stannade vi faktiskt i slumområdena utanför Jambol för att se hur zigenargettona ser ut i Bulgarien idag. Det är faktiskt precis samma plats där Hotell Paradiset spelades in. En legendarisk dokumentär som sändes på SVT för 10 år sedan. Se den om ni lyckas få tag på den. Mycket intressant, och den visar ju att det inte är området i sig det är fel på om ett område är fattigt eller blir fattigt, utan det är befolkningen som själva bär ansvaret för det. Och även om vi nu i Sverige då inte har sådana områden bestående av bara zigenare som bosätter sig och gör ett område fattigt, så har vi ju liknande problematik med invandrargrupper som kommer till ett område och sen slutar centrala samhällsfunktioner att fungera. Man börjar klaga över att man har så hög kriminalitet och man har så dålig grannsämja, det är otryggt och det blir smutsigt och alla möjliga problem. Men det är inte området det är fel på. Men områdena var ju inte otrygga eller nedgångna innan ni kom till dem. Så mycket intressant dokumentär, Hotell Paradiset. Vi reste sen alltså till turkiska gränsen och jag har så mycket att berätta. Jag vet inte var jag ska börja. Överväldigad av alla intryck. Men jag kan bara säga att möjligheten att få se en gräns själv med egna ögon, att få se hur det ser ut på plats, det ger någonting som man aldrig kan läsa sig till. Man kan ju tänka sig att man tror ungefär att man vet hur en gräns ska fungera, hur en gräns ska sättas upp, alltså själva stängslet. Men när man väl är på plats så inser man att det är 1000 olika saker som ska fungera för att gränsen inte ska läcka, för att det inte ska komma in 100 000-tals invandrare. Och här har ju Bulgarien och de här bulgariska parlamentarikerna nu visat för mig vad deras stora problem är för något. Själva stängslet är inget fel på. Inte några större fel i alla fall. Det är ju ett högt stängsel, det är 4 meter, det är taggtråd. Så det är ett rejält stängsel. Men ändå lyckas invandrarna ta sig in på väldigt många ställen. Mer om detta kommer jag berätta i ett kommande avsnitt. För jag har filmat även nerifrån de här gränstrakterna. Jag har filmat så mycket jag kunnat. Även om det var ganska svårt med tanke på att vi hade gränspolis efter oss hela tiden. Och officiellt foto förbjudet. Men jag kommer att återkomma i ett eget avsnitt där jag fokuserar mer på de här utmaningarna som finns vid gränsen. Men jag kan bara säga att återigen, när man har varit på plats här i Bulgarien och får lära sig mer om deras historia, deras politiska situation, deras problem med invandringen, så ger det någonting som man verkligen kan ta med sig och berätta om i sin gärning hemma i Sverige. Jag tror att det är få svenska politiker, om ens någon, som har gjort det som jag har gjort, nämligen besöka det här området. Vanliga bulgariska medborgare får ju naturligtvis inte vara där. Det här är militärzon. Svenska medborgare får egentligen inte vara där, utan anledningen till att jag kunde åka dit var för att jag var där med 2 parlamentariker från Vasrastanen. Men man kan ju tänka sig att svenska politiker, de som sitter i riksdagen redan eller i regeringen, mycket enkelt skulle kunna åka hit och göra samma sak också med de partier i Bulgarien som de samarbetar med. Men det gör man inte, för man är ointresserad. Det finns en total obryddhet inför problemen här i Bulgarien, trots att det här är EUs yttre gräns. Jag företräder ett fortfarande litet parti, ett fattigt parti, Alternativ för Sverige. Men om jag kan ta mig hit och se gränsen, då borde väl för 1000 även de rikaste partierna i Sverige som redan sitter i regeringsställning eller åtminstone i riksdagen kunna
organisera så att de tar sig hit och ser hur situationen ser ut på plats. För om man inte gör det, hur hela friden ska man någonsin kunna hantera de gigantiska invandringsproblem som vi har in till Europeiska unionen? Jag ska börja avsluta här och be mig in till terminalen. Hitta mitt flyg. Men återigen, tusen tack för att ni har varit med och följt mig under den här resan till Bulgarien. Det kommer mer material som jag sagt framöver. Men jag har försökt uppdatera så mycket som jag bara har kunnat nu under de här dagarna. Och så fort jag har kommit hem till hotellet på kvällen så har jag kastat mig över datorn för att redigera film och uppdatera sociala medier med mitt tal eller med sunt förnuft eller med mitt massa bilder, vad som helst. Lätta ditt sinne och ta livet glatt så får du lyckan säkert fall. Låt dig sorg och bekymmer få trycka dig utan